Hallå där och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Almers Rekar där jag bjuder er på en del spelidéer och mina egna tankar kring de olika matcherna. Det här inslaget är i samarbete med Läktaren.se och på Läktaren.se där kan ni ta del av dagliga speltips och även köpa in er på våra andelar. Som vanligt ska vi inleda med att sammanfatta de senaste spelen och igår blev det två spel från min sida och de båda har gått med vinst. Jag hade Halmstad mot IFK Göteborg under 2,5 mål till 1,70 gånger insatsen och AIK Elfsborg även där under 2,5 mål i matchen till 2,12 gånger insatsen. Så allt som allt 66 units plus på 235 bet. Idag ska vi kika på matchen mellan Djurgården och Malmö där vi har ett toppmöte egentligen i Allsvenskan och Djurgården har ju inlett den här säsongen på ett lysande sätt och man har ju vunnit samtliga tre matcher och ja, tre raka segrar inför matchen mot MFF då. MFF i sin tur har ju två segrar och en oavgjord på de tre inledande omgångarna och om vi börjar titta på hemmalaget så inledde Djurgården Allsvenskan med att besegra Elfsborg på bortaplan i en match där man var illa ute men visade upp effektivitet när lägen väl kom. Vitri gav Djurgården ledningen i den första halvleken och i den andra gjorde Chilufa 2-0 vilket också blev slutresultatet i den matchen. I den andra omgången besegrades IFK Norrköping på hemmaplan med 1-0. Djurgården tog ju tag i taktpinne tidigt i den matchen och laget flyttade fram, hade hög press och stressade Norrköping där Norrköping hade stora problem och Djurgården vann bollen högt på mittfältet och kunde sätta igång nya anfall gång efter gång. Segermålet kom 12 minuter från slutet där Haris Radetinac visade mest vilja och forcerade in bollen. Och i den senaste omgången besegrades Varberg på bortaplan med 3-1. Djurgården var det bättre laget i den första halvleken och gick till pausvilan med en rättvis 2-1-ledning. Men i den andra halvleken var det istället Varberg som tryckte tillbaka Djurgården som fick ägna sig åt försvarsspel och stundtals såg det panikartat ut i Djurgården och vid några tillfället slog man bara ifrån sig. Och med 9 minuter kvar i matchen kunde Bärkroth sätta spiken i kistan. Kikar vi på Malmö FF då så inledde man Allsvenskan genom att besegra Hammarby i den första omgången. En jämn match där avgörande kom i slutet där Knutsen fick på en drömträff och sköt MFF till seger. I den andra omgången tog man en stark seger mot Häcken på bortaplan. Det var Häcken som inledde den matchen bäst och skapade ett par farligheter men det var MFF som tog ledningen. Efter 8 minuter nickade Häcken försvaret undan en hörna. Samtidigt så plockade Christiansen upp bollen, slog in mot bortre stolpen där Ahmed Hodžić höll sig framme och knoppade in 1-0 till Malmö. Trots underläge fortsatte Häcken att spela fin fotboll. Men det var MFF som makade på till 2-0 och det var inte speciellt logiskt det här 2-0-målet med tanke på hur matchbilden såg ut. Målet från Malmö FF-sida var dock högklassigt tycker jag där vi fick se prov på
att Malmö är ett riktigt topplag. Framförallt det avslutet som Sören Riks bjöd på imponerade nog mest. Efter det så var det MFF som kontrollerade matchen och trots att Häcken hade en del spel övertag lyckades man inte komma nära någon kvittering. I den senaste omgången tappade Malmö ledningen mot Östersund på hemmaplan i en match där MFF var det bättre laget och där Östersunds målvakt Keita storspelade och räddade AFK från en förlust. Vad tror vi om den här matchen då? Jo, jag tror faktiskt att vi kommer att se två lag som absolut inte vill förlora den här matchen. Med det sagt så tycker jag att pressen ändå, jag vet att det har bara gått ett par, tre omgångar av Allsvenskan, men jag tycker att pressen ligger på Malmö FF. Framförallt vid en förlust så kan man ju hamna på efterkälken efter just Djurgården. Tycker att Djurgården har sett riktigt, riktigt bra ut så här långt och det är imponerande att tränarduo Kim och Tolle har fått ihop det här Djurgården så pass bra på så pass kort tid. Det är ändå en hel del spelare som Djurgården har omsatt inför den här säsongen. Jag tror dock att vi kommer att se mål i den här matchen och mitt spel här blir över 2,5 mål och det till 1,93 gånger insatsen. Det var allt som jag hade för den här gången. Jag får tacka för mig och på återseende framöver. Hej hej!